Jag ser fram emot nu att de ska möta BG Luleå som är en av de två riksgymnasierna i Sverige. Jajamän. Vi har pekat på igen att jag skulle lyfta micken närmare munnen. Absolut, och återigen hemma så måste vi ju understryka att även här har lite tekniska struligheter med ljudet. Så att vi ska försöka få det att vara så flytande som möjligt och vi knappar varandra. Och jag kommenterar heter Sebastian Lindberg och med mig har jag återigen basketfantasten Marcus Mäkwan Lundberg. Välkommen! Marcus. Tack. Marcus, först och främst, viktigast av allt. Fast du säger ju fel. Det är bara så att, men det är lugnt. Vi lever med det. Nummer ett, uppkast. Jesper Halberg. Då kör vi igång. Starting five med Gavve, intressant. Startar du med gör Gavelin, Blomberg, Frank, Heini och Emil till och med. Sådär. Inte Björne. Oskar Gavlin! Yes! Så mycket kul här, BG då som har ett väldigt ungt lag. Är det 95 de är? 95-96 måste det vara. Ja, 95-96. Alltså mest 95 ska jag gissa, men... Då har vi en Umeå-bekantning i Jesper Halberg, nummer 15 i BG. Ja. Lyftad som 199 cm, så han failar lite från den centimetern till 2. Ja, alltså. Men jag tror mycket kommer handla om honom och att han ska försöka bära BG. Dagens namn, Marcus.
Hugo Stålbröst är ju som sagt ett unikum. Och sen har du BG's nummer 13, Andreas von Uttman. Alltså det är ju ett riktigt bra namn måste jag säga. Det är bra. Det är bra. Alltså, vi hade ju lighter förra matchen. Ja, det är adeligt. Ja, blått blod. Ja, det vet jag 17. Yes, Gave. Sådär, ja. Och en! Nummer 13, Oskar Gavelin. Han blir paulad på vägen upp utav nummer 15, Jesper Hacker. Han la in med vänstern, va? Det gjorde han. Riftigt. Cool, det är. Oskar Gavelin. Bra fokus. Och sådär, jag planka i. Det var tänkt, garanterat. Jätte. Ja, det är bra. Bra försvar, bra. Enkelt. Bra händer. Bra rebound, Haney. Vi ser här Umeå. Umeå som är, måste ses som favoriter, trea på Albin. Och den går inte i från primär. Umeå måste ses som favoriter i den här matchen. Skulle gissa på det, alltså ganska stor. Precis. Unibet odds är inte, vi har inte tittat på det. Nej, så precis. Att, de... De möttes förra säsongen och då vann Umeå ganska komfortabelt. Jag minns en sak som var ganska intressant från den matchen var Jesper Hallberg som är från Umeå fick spela defense på Per Wermark som just nu är skadad och man såg nästan ut som att Jesper blev rädd för Per och gjorde en väldigt rolig turnover där han i princip gav bollen in i händerna på Per. Perfekt där. Sebastians telefon ringer. Ganska dåligt gjort. Skulle inte jag ha haft på telefonen om jag var här. Ska bara kolla nu. Den dåliga stämningen när telefonen ringer när man absolut inte vill det. Ja. Bra smeknamn. Yes. Jag trodde det skulle bli en foul där, men inte det. Ungefär hur det såg ut hela första andra kvarten mot Sona i första matchen. Blomberg tar en enkel layup och lägger ut. Oj, box out. Där har vi Von Uttman. Var det Von Uttman? Fint. Fin hustle. Presenterar sig direkt. Ja, det han spelar Robert Rich. Okay, dagens bombränna går ju till Jesper. I alla fall. Öppen trea för BG. Von Uttman får inte i den. Albin trycker upp. Pushar upp bollen. Albin Frank stänger in sina första. Bra tålamod där igen av Albin. Skulle behöva äta mer BG. Toppen. Och ja, också en enkel tvåa tillbaka. Nice. Och där har vi 7 lika. Och det här är så pass. 3 minuter cirkus av första kvarten. Här är Alvin. Blomberg. Blomberg fejkar pass. Ja, en mot en mot Uttman. Ta den, in, stark. Den får inte in en bra gavle. Yes, gavle. Lite så här kaninhopp där. På kvän. Fint. Det är bra. Bra hustle av Gavelin. Och Albin. Stor. Med blommor där. Haney. Contestar lite lätt. Och det räcker för att missa Von Uttman med en rebound. Jag tror han ska skjuta den där. Bra händer. Nej. Han vet jag inte om jag gillar. Han hade inte bollen i händerna. Men ja. Björn är på väg in. Vem gissar du han byter med? Jag tror David. Emil, David tog ju åt det. Alex ska in också. Emil Davidsson.
Det är ju Mac 1. Vars kommer det smeknamnet? Alltså det kom ju från Mac och sen fanns det, det var det redan upptaget, så då tog jag en etta istället. Jag vill ju uttala en Macone. Ja, jag har hört det, men du är inte helt hundra i. Nej, men jag tyckte det låter lite bättre med Macone. Nej, alltså jag är inte italienare. Mac 1, det låter som att du vill ha ett eget skomärke eller någonting. Ja, vem vill inte ha ett eget skomärke? Air Jordan och Mac 1. För tre. Oh. De nya Sweet & Kicks och Mac 1. Ja, ja. Vita, väldigt fräscha. Läste även att Pierre är endast skadad nu. Annars är han spelklar. Bara få bort skadan. Inget höftproblem. Okej, okay, men sådär. Oh, fin move. Ja, nej, det var... Mycket bra play av Albin. Smooth. Som sagt, som vi jag och Marcus diskuterade lite innan. Det är kul att se Albin när han har mer flyt i sitt spel idag. Lugn, smidighet. Och som jag också sa från förra matchen, den här bollstyrkan, att han orkar ta bollen till korgen och det behövs. Albin ska leda det här. Ja, och kommer från andra bounce. Och så inte från rapporten från förra matchen mot LA Future, så sa Jesper att han är ju en av de två som fick godkänt den matchen. Mm, ja, han gjorde 24 tror jag, om jag läste rätt. 24 svåra poäng. Precis. Har vi Heini till Holmström. Björne. Step back. För upp dribblingen till Albin på topp. Ja, Albin. Ah. Det är inte riktigt. Ja, men Blomberg kom på hans. Reset. En trea på Albin. Botten. Bam! Oh! Man kallar Bale. Ingen är en öppen trea för Bale. Och det där är... Loga Bale. Jag vet inte om Albin försökte sätta upp en trap med någon typ av defensive play och ja. Det gick inte som det skulle. Det gick inte alls. Oh, yes. Tre spelare där som står på samma kille och nej. Ingen som är på 3.17. Så helt öppen enkel trea för BG. Umeå upp 14-19 och det är 4-36 kvar av första kvarten. Oh, nice move. Nifty. Ja, ah, där är det. Häng i ribban. Tycker upp den. Nej då. Tråkigt. Jag hade väntat mig en dunk där. Jag hade väntat mig en dunk där på fastbreaken. Många byten alltså. Ja. Ingen aning. Men jag hörde bara många byten alltså. Mer än ett. Oh, get that shit. Bra, Blomberg. Bra, häng i luften. Och vänta på att han slänger. Där går han ifrån andra hjälpen. Den där hade jag velat ha. Hjälp defense där. Finish. Blankan. Två poäng av. Jag tycker att stålbröst borde kunna ge namn till en egen energidryck. Skulle kanske funka. Måste vi bli större star först. Sen till såhär steelbreast. Nej. Det går inte. Det första ordet är bra, men det andra gick aldrig ut. Jag tycker du ska hålla dina reklamförslag för dig själv nu. Ja, jag läste ju marknadsföring, men jag kanske inte lärde mig så mycket. Det där kreativt tänkande med namn, det får du lämna till andra. Positioneringen. Ja, det får du lämna till andra människor. Ja, jag hade inte köpt din Steel Breast energidryck. Jag tror fan inte jag hade köpt det. Säljer den till andra men dricker den inte själv. Nej, precis.
Anslut ditt bankkort till Brimo. Ja, precis. En sak som jag också måste tycka Jesper Gustafsson, coachen, har gjort väldigt bra. Om vi tar bort hela den sportliga biten, för den har han skött bra. Liksom. De har gjort bra för att komma fram. Jesper har varit grymt duktig på att styra upp organisationen. Men just allt runt omkring, det är det som är... Liksom, att han har lett sändningar, han har styrt upp liksom, ett intresse i stan som inte fanns. Sen är det kul också att Dominant som har varit liksom, harva längst ner. I tabellen. Ja, bra många. Så du är liksom contender. Gick hela vägen. Ja. Så är det ju riktigt att basken är ju på väg. Hey, jag stänger lite ändå på fläppen. Det är en stor del som liksom, han vill anordna, han har liksom, han brinner för sporten och det är... Sjuk passion. Ja, det är riktigt kul att se liksom. Man märker, det spelar ingen roll om det är division 2-match, division 3-match, utan man kan ofta se just det här någonstans. Bra retur. Det Sebastian försöker komma till är att ja, precis. Det är att bland annat så finns det ju sidan då, en supportgrupp på Facebook, KFM Umeå supportgrupp. Så det går att komma in där. Kan du följa allting som händer? Precis, de har även en egen YouTube-kanal och en hemsida. Som jag just nu inte kan utan till, men det finns på supportgruppen. Så är ni utflyttade ute på, och där har vi bra outlet. Två enkla pass. Basken i Umeå, så det är bara att söka på Facebook på KFM Umeå sportgrupp eller på YouTube på KFM Umeå Basken. Ja, då är det byte för samtliga spelare för Micke Luleå och Jesper Hallberg. Lätt turnover där. Sluta sparka på min kabel, Sebastian. Sluta sparka på min kabel. Meningen. Du är inte förlåten. Nej, jag tyckte kabeln var lite i vägen. Blomberg, där har vi... Go to move. Ja, men han fick inte in den här gången, tyvärr. Alltså Hugo med sitt försvar alltså. Ja, kolla Hugo. Fan, blåsning, det är fan på nummer 12. En ganska rolig grej. Härifrån ser det ut som att David har Converse-skor. En ganska rolig grej med Judominet var ju liksom att om det nu är 3-4 år sedan kanske, så... När de låg näst sist i damligan, i top scorers i hela damligan, så hade de både ettan och tvåan med Inmore och Samio. Så det är ganska... Men visst var det 2 år sedan de bytte till U-Dominate från Comets? Något sådant. Men i år har de ett riktigt bra lag. Ja, alltså nu har de ju fått in pengar i föreningen och fått en riktigt bra mix av spelare som kompletterar varandra. Oj, öppen trea. Öppen. Ja, oh, yes, Hugo. Snittar minst 2 offensiva per match, måste jag säga. Men det var ju en sån här omröstning på supportgruppen då, på Facebook. Då. Vem skulle ta mest offensiva returer? Nej, det var bara returer. Uh-huh. Jag tänkte det, alltså, det var offensivt. Oh, yeah. Bra move. Ja, Jallo, fin move. Får inte i den. Och får en... Foul mot sig igen. Med 2 foul där. Alltså man kan ju säga att Ståbröst tar ju lätt i alla fall mest returer per centimeter. Ja. Det kan jag gissa på. Han är liksom 1,85. Det synar jag ju. Det är generösa 185. Ja, men det är 1,85 med skor. Ja, ah, okej. Okay. Nej, nummer 12. Då är jag också 1,80. Nummer 12, David Jallow, Magnus Eini. Precis, David Jallow, Magnus Eini, som Mikael säger. Här är BG. Snabb. Bra mot Pentria i mitten, bra passning. Åh, bra blocka Gavelin! Trycker mot
plankan men får inte tag i returen. Stor grabbe. Gran, lägger upp den, får in igen. Så i vägen är Gustav för folk. Rebound. Gran workar och får med sig fall. Alltså nu när de möter ett så litet lag, då kan de spela med alltså Hugo, Albin och Magnus och inte förlora liksom i längd. Då blir de riktigt jobbiga att möta försvar. Cesar är rätt bra. Det är riktigt bra. Det är kejsaren Cesar. Mm-hmm. Precis. Nej, men det är en från Syrien. Cesar Abodi. Han är inte spelare. Han har övertygat på träningarna. Och han har landslagsmeriter från Syrien. Och det är ganska spännande för han varken förstår eller pratar engelska. Men... eller svenska. Eller svenska. Men basket är inte botten. Ge mig den där. Bra skott av Holmström. Här har vi Hallberg på toppen. Hej ni på honom. Igen, inte rum till att studsa. Här har vi BG svingar ut där till Gran. Offensiv retur där. Inte in den. Vänd om. Här har vi Hallberg. Och han är öppen och den ska vara... Jesper Hallberg! Fint! Slarvig passning där av Holmström. Ja. Men de får tillbaka bollen. Där hade du ju Von Uttmann. 13. Von Uttmann tar på den. Ja, han har de här blåa fotbollsskorna. Eller turkosa fotbollsskorna. Det ser ut som fotbollsskor. Ja, lite vaporaktigt. Ja, men alltså, vad hände? Helt fel. Nej, men fan, det var fan ingen snygg färg alltså. Men det var ingen snygg sko. Nej. Spelar ingen roll vilken färg den var det. Gavelin. Fake passet får till slut in mot... Holmström som håller en levande just och pass och där är skruvskunden. Och där är 24-skunderskockan som vinner ut, det vill säga 24-skunderskockan. Det var alldeles för stilla stående där och du, men det var... Gavve fick bollen på toppen, kanske inte bästa alternativet just. Han skulle, jag tycker. Det är en 3-4 fake pass in. Holmström är en fett slåren och det är ju försvaret där, då vet han ju när passningen kommer. Har vi bra försvar. Kommer ut, Hallberg får inte in den. Bra. Von Uttmann till Gran. Gran crossover förbi Heini och stark. Den här gången klappar foul. KFUM spelare nummer 5, Magnus Heini, som får sin första foul. Hur lång är granen då? Granen är ändå lite. Mest troligen. Yes. Amin får sina första minuten. Nu kommer Rodman in. Ska svita ner några rebounds. Ja, väldigt Rodman i spelstil. Skulle bara haft håret också. Ja, vi får försöka introducera den till lite mer hårfärg. Ja, jag tror det. Sätter båda nummer 11. Jag tror grönt skulle vara riktigt bra. Halva grönt, halva rött. Men alltså, måste vi tar halva blå, halva vitt. Om de nu är blå, vit och koffein. Bra screen. Nej. Rickard på offensiv på den här. Tråkigt. Ja, om lite hur läget ser ut i laget då för KFUM med Albin, som sagt, han spelade väldigt bra sista matchen. Och han var märkbart irriterad på sina lagkamrater, har coach Gustav som sagt. Och det... kan jag förstå. Han som lagkapten ska vara där och han ska visa missnöje och inte laget riktigt släppar upp som de ska. Von Uppmann, den mån. Björnsson, han fick inte ut det han ville förra matchen överhuvudtaget. 2-3 är väl det han fick upp och förhoppningsvis kan han kunna steppa upp idag. Det är Gustafsson.
Däremot både Emil och Amir gjorde en väldigt bra insats mot Future och både på och de har båda faktiskt sett sig i den här matchen. Emil startade och Amir är inne just nu. Och stålbröst på topp. Bra, hej då. Driven. Kickar ut till Heini. Appen trea på Heini. Nej, två. Heini. Han fick en trea, han stod ju på linjen. Ja, vi kan ta. Ge dem oss efter, tar vi det. Öppen trea. Åh, airball. Lång trea, airball. Oj, oj, oj. Och vad är det där för låt? Vi har 31-22 till Umeå. Och det är 7-34 kvar. 9 poäng sen. Yes, Magnus. Driver, ta tillbaka den. Blomberg på topp. Ja, oh, där går förbi det där. Ja, går förbi det. Ja, oh, yes. Stark. Oh. Men ja, helt rätt av vunnit man har fortsatt. Han har fått foulen så då ska han lägga in en enkelt. Inga kast. Inga kast. Han måste ha tagit direkt innan han började. Aha. Stålbröst, oh. Skjut direkt och den är kort. Men Blommor får returen och där ska väl han lägga i enkelt. Ah, ja. Undra hur många gånger han har gjort den där moven alltså. Precis som Gustafsson säger, Stålbröst tvekar inte många sekunder på att skjuta. Och nej, alltså nu blev det lite väl kort. Ja, det var Blomberg lyckas ju passa upp den och lägga i den. Ja, det var den snabbaste triggern där ever. Det var ungefär som att det var en sekund kvar på klockan. Ja, men det var 10. Quick draw. Har vi lagfoul? Dahlqvist. In till nummer 12 som är Kobilak. Också hyfsat bra namn. Andreas Kobilak. Ja, det är okej, okay. Det är godkänt. Ja. Stavas det? Ja, okej. Okay. Det är helt legit. Ja, visst är det ganska legit. Albin har ju också ett ganska legit namn. Han har inget efternamn. Nej, han är bara två förnamn. Ja, alltså. Men varför inte? Alltså, Frank. Frank Paul. Ah. Titta på Alex Holmströms klubbnamn sen nästa gång. Uttalar det där klubbnamnet åt mig, är du snäll. Ja. De kunde inte ha haft ett längre namn. Ja, men det ville. Modeklubb. Ja, precis. Det var det jag också kände. Intressant. Mm. Det är det jag och Marcus diskuterar om Alex Holmströms Sporters moderklubb. Klubb de basketboll de Albufeira, om den är spansk eller italiensk. Jag vet inte om han spelar i Italien, men jag vet inte om han är hans moderklubb. Jesper som skapade det. Det är 6 minuter och 10 skulle kvar av andra korten, Umeå upp 36-24. Ja, vi står bröst till Heini. Kickar Hamir, rullar korgen. Heini går på trean igen. Får inte in en Blomberg, har du turen. Yes. Han har bollen, han har Vänta. Ett nu, han har ett nu. Ja, och det där. Den ska inte Hallberg kunna stå emot. Och det. Han är ställer ståndbröst igen. Där har vi. Ja, för tre. Ja, han går för trean. Ja, det är offensiv retur igen på Rickard. Bra där, Blomberg. Först en offensiv retur av Rickard, sen en av stålbröst. Worker nu, back to the basket. Och där ska vara foul. Och han får inte med sig varken foul.
också på sin andra. Så ut som att Johan just gav han den här blicken från bänken. Varför tog du den här faulen? Nummer 15, Jesper Halde. Ja, och då har då Umeå lag faul och därför blir det två kast. Och första sätter Hallberg, väldigt enkelt. 5:38 på klockan. Och den andra. Hallberg sätter båda kasten och vi har ett byte. Det är nummer 9, Fredrik Larsson, som kommer in. Utgår nummer 8, Hugo Stordröst. Alvin Frank sätter upp för K-full Umeå. Då har vi då, Stålberg ska ut och Björn Fjord. Man ser direkt att Derek Stålberg sätter sig på bänken på en lite direktioner av assistant coach Johan Pierre. En double. Det är kontroller på. Alltså, kommer dubbla Rickard nu i posten alltså. Då ska det finnas en där projekt. Ja, eller någon som bara slasher. Kanske vi får se en dunk in trafik. In trafik, bra, svengelska. Usch. Åh. Albin, kom då. Åh, Björn. Det här är första in-game-dunken i alla fall. Inte för Umeås, tyvärr. Vad sa du? Inte en in-game-dunk än för... Nej. Blomberg. Oh. Vi till en utbaka till Blomberg. Det är en tvåa. Och den går in till... Oh. Bra. Oh, bra där nära. Jag vet inte riktigt vad som händer, men han stilar först bollen, sen vet jag inte vad. Ja, nej, jag tittade det faktiskt inte heller. Och där... Enkla två för Joel Svensson. Men Joel Svensson har ganska bra skor. De gillar jag. Nej. Jo. De gillar jag inte alls. Bättre än vad fan... Oh. Var det tian? Han är typ såhär löpardojer. Vem då? Deras tia. Kolla. Ser ut som löpardojer. Vadå, där är corner? Ja. Oh. Så jag tycker det ser ut som löpardojer. Såhär Asics. Alltså jag har för dålig syn för att se härifrån. Det måste vara bright colors, annars kan jag inte se vilka skor det är. Bra move. Lite Jordan-esk över den där moven. Han såg bra där av Amir. Ja, han får ut den. Blomberg, lång tre när det är en skum kvar. Och det är helt rätt. Och... Aj. Okej, faulen på Heini, fast Amir. Ja, jag tyckte det var fan. Ja. Amir tog i faulen med flit. Ja. Det här är tydligen frustrerat amerikanerna när de mötte Jämtland, att de faulade alla snabba fast breaks. Jämtlands lilla amerikan som är så snabb. Ja, de hade ju faulat han varje gång han fast breakade. Är det så? Ja, han har blivit riktigt less. Han har tittat på Jesper Karlsson. Come on, man. Det där är en bullshit call. Ja, det var... Okej, om man tar första, men då tar du inte den där. Du tar inte den där. Det där är ju... Jag tror att Jesper skulle slita ut ögonen där. Ja, alltså. Såg ut som så. Och sen hade vi några statements från publiken. Jag hörde inte dem riktigt. Annars hade jag upprepat dem. Ja. Ta nästa. Abbe Frank sätter upp för K-fum. Nej. Det går inte riktigt. Lite Umeås väg just nu, måste jag säga. Ja. Har vi Frank igen till korgen. Bra pass till Blomberg. Ja, Albin Frank serverar nummer ett. Bra, Albin. Rickard Blomberg. Offensiv. Pushen. Ja, bra, yes, Blomberg. Rickard. Till Heini.
Dante Björn. Ah. Oh, Reckless of Abandonment. Och han får ut den där till Blomberg. Oh. Till Frank. Och det är 2 minuter kvar av den första halvleken, andra perioden. Albin ut till Björnsson som kallar på passningen. Och han sätter den! Där gör man! För tre. Bra period nu av Fred Björnsson. 3 och 2 layups. Så 7 poäng på 2 minuter. Ungefär. Här är bra Holmström. Holmström vågar ju knappt röra sig nu för att han tror att han får fallen. Fick han där? Nej, Rickard fick han. Det syntes bara att han var passiv där. Ja. Växt åt alla håll. Han försöker göra sig så liten som möjligt. Han försöker täcka upp lite ytor som möjligt. Två riktiga billiga calls. Första får vi väl leva då med att det var arm då. Men den andra, det... Nej. Ska se, nu har vi timeout här. Du med sig om de kan få i ordning på sista 1,5 minuten av andra. De ligger upp nu 45-38, så då har vi ju kommit tillbaka lite grann. Ja, inte one possession längre. Går upp med 10-12 poäng som mest. Vem tycker du har stuckit ut mest? Alltså jag måste säga att Björnsson har varit riktigt pigg nu i slutet. Albin var det väldigt stark. Men jag ska inte kunna säga en spelare som har varit mest utstickande den här matchen. Vem då? Jag kan inte säga en spelare. Nej, precis. Nej. Det var ändå jag syftade på att det inte är en person. Det är liksom, nu har det varit många bidragande roller. Precis. Det var inte en individ. Nej, det var inte som då har vi fotbollsskorna på strafflinjen. Ser ut som tråkiga fotbollsskor också. Jag tror det är KD:s skor där. Det är Von Uttmann, alltså det. Ja, ah, det är därför. Måste jag ha skor som matcherna. Ja, ah, det är därför. Det är enbart därför. Ja. Carl Heinz von Silvertriffel. Oh yes. Ja, oh, vad blockad Holmström. Kovelak vill inte ge Holmström en enkel lep. Där har vi Uttmann. Inte fri tre än. Yes, Rickard. Albin. Vi ser här BG lite av Björnsson igen. Han får inte in där, men den har Holmström. Och den här ska han lägga i. Han blockar. Ja, den måste. Jag vet inte riktigt vad domaren har emot Alex. Han väntade länge där med det här kalet alltså. Ja, jag tänkte här är en remlock då, men det är... Nej. Och med sig kastning. Andreas Skogman som får sin andra foul. Byte för Konfirmio, nummer 13. Dritt kommer nummer 10, Davidsson. Två kast. Och där har vi svaret på min och Max fråga förut. Vilket land Alex Holmströms moderklubb är från Portugal. För han kommer ursprungligen från Portugal. Men sen står han spelade med Blackberry. Och förra året på samma liga som Egal i Italien. Bra retur av Albin där. Riktigt bra. Det är väl också en av de största utmaningarna för KFM Umeå. Det är att få in de här två nyförvärven, Holmström och Blomberg, i lagtänket och i deras play. Och hur de vill spela. Bra mål. Med tanke på att både Blomberg och Holmström är riktigt duktiga individuella spelare. Mm. Men man måste få in dem i laget också. Och yes, Alex. Bra där av Holmström. Bra tal om Albin. Oj, till Holmström. Och misskommunikation och en stil.
Och då har vi med sig barnen för att de var ute. Andra gången det blir misskommunikation mellan Holmström och Frank. Och bara en man inbound. Pass. Sånt där har inte med råd med. De har inte råd med pass. 2 sekunder kvar utav den första halvleken. Dessutom mot BG Luleå ska anses vara en av dem. Två sämre lagen i årets. Ja. Som kommer att se. En shoutout till Eger. Vi har en shoutout till Victor Henriksson. Som jag vet sitter ute i... Victor Henriksson i USA. Precis. Hoppas du njuter av matchen och tycker att vi gör ett bra jobb. Vi gör det här bara för din skull, skulle du veta. Givetvis. Tvåa. Tvåa från Blomberg. Yes, Gabbe. Gabbe får med sig barnen. Bra jobbat. Det där vi vill ha, Gabbe. Det där var vi snackade om första matchen. Om han kan få... Blåset dit alltså då. Jag tycker Gabelino har sett väldigt pigg ut idag faktiskt. Ja, faktiskt. Både offensivt och defensivt. Alltså konditionen börjar hitta, han börjar hitta. Så där ja. Så ja. Work. Oh. Bra, bra att hålla bort folk med vänster. Nämnda Gabelino som gör sina 7 poäng. Yes, han kommer gå för 2-siffrigt idag. Åh, oh, bra händer. Det var bra tagg. Ah, ja, riktigt bra energi. Det var väl då som du diskuterade förra. Du sa att man kan tro att stålbröd ska bereda. Ja. Stålbröd som smittar av sig lite spelstidsmässigt. Ja, eller energin. Ja. Bra hjälp där av Gabbe. Och så kan det bli svårt för en kring som är 206 att spela på samma sätt som en 1.85. Iller. Ja, Iller är det. Ja. Fast inte okej. Okay. Heta Illern. Så att alltså bra bragging rights. Ja. Nu är det poäng. Alltså, bästa setupen, kickar inte Rickard inside och så bara vänta. Antingen om de dubblar igen. Där är det halv, där är det bra. Jag ser också hela rummet. Han ska inte få komma upp och göra en sån där lätt. Nej, det är alldeles för enkelt. Den måste vi stänga ner. Lyckas. Tre stycken med defensiv retur. Blomberg plockar upp studsen. Turnover. Ja, det är inte så många sådana här felpassningar för nu med. Lite så här onödiga. Ja, ingen fokus där. Bra vi då, Gavelin. Bra di av Gavel. Och då har vi en utanför. Sen tappar vi bilen och det är både sidan för Jesper Gustafsson. Det ska bli intressant att se deras nya kille, Cesar. Han ser jävligt bossig. Han heter Cesar. Jag gillar inte att Rickard går i golvet just med tanke på knät och ryggen. Han är nog öm som det är, så han får gärna hålla sig hel längre. Ja, det känns som att den behöver både för storleken och för alltså, riktigt bra basketspelare. Ja, enkla poäng får du från honom. Man är ingen partisk, va? Nej, men det hoppas att folk insett redan sen minut ett att vi absolut. Inte opartiska någonstans. Okej.
Det här med headset-historien måste vi lösa framöver i alla fall. Hade den här pinnats på plankan hade jag nog ställt den upp. Plankblocken var inte långt från. Jag måste nog flytta av kabeln, annars kommer jag rycka med mig hela... Bra move av Magnus. Det var ju det där rycket vi snackade om tidigare. Vi diskuterade lite om Magnus spelstil innan. Det var Alex tredje, va? Där. Ja, det blir det. Ja, nummer 14, då är det tre. Det ser mycket fouls på Biggs idag. David 2, Rickard 3, Foster 3. Johan Svensson sätter båda kasten uppe på 4 poäng. Visst är Gavin nummer 15, va? Oh yes. Alltså, så stark. Riktigt duktig på att använda plankan. Ja, men det är det där. När Rickard får ytor där. Ja. Men problemet blir... Davids tredje. Han går och vet att han går. Han står tre där uppe. Ja. Då måste han kicka ut. Eller hitta passivt. Ja, precis. Det är de övriga i laget. När de tripplar och dubblar, då måste de alltså skapa ytan åt han. Samma spel efter platsen. Då går han upp ändå för sig. Nej. Får han missa foulen så är det kul, men får han inte missa foulen så får han få Men direkt han får lite yta, då är det svårt. Ja, alltså, explosiv. Han är jättebra till sin touch. Ja, precis. Hög release också. Ja, vi har samma play igen egentligen. Blomberg ensam. Och han tar trean. Och den får han inte i. Bra offensiv retur av David. Där vill vi ha. Och vi har Holmström. Och vi har Albin. Alltså en svår move, fast Albin gör den väldigt lätt. Runner planka i. Det ser ohyggligt mycket lättare ut av det här. Ja, verkligen. Bra dy. Lång arm, Albin. Dialog spinnar mitten. Och han gör det svårt att bli blockad, men får han. Han får med sig hasseln. Ja, det var ju bra. Eller hur? Bra screen. Ja, Albin, bra spin in och lägger en jallon som inte... Bra där, Albin. Om man går in där, då är det en foul och då släpper han den. När han har liksom... Han har tre fouls, precis. Stop. Fin move. Jag är förvånad att han får upp den där. David också börjar utveckla det där. Få lite... Börjar få bra stabilitet i när han går upp och tar kontakten först. Och nu har Umeå börjat spela bättre och bättre. Nu har de dragit ifrån igen. 5.40 kvar i tredje perioden och Umeå är upp med 63-51. 12 poäng. 14-13. Jag ville säga 14, men det var helt... Bra, Di. Bra där av Rasmus Sanne. Hä? Rasmus Sanne.
Han fick inte heller det efter. Han fick ett tjej, vet du, Sanne, ett tjej efter namn. Nej, bra, bra, David. Oh, yes, Magnus. Ta fast bollen. Oh, ankle breaker. Kom igen. Bra, Magnus. Där. Set it up. Första. Lundberg sätter det andra kastet där. Lundberg på 14 poäng. En av 94 utan skon. Ja, det är det. Jag hatar det här med skorna. Liksom basket fuskar för mycket med längden. Men alltså, svensk basket är i alla fall bra. Ja. De är i alla fall längre, men typ börja lista... Om vi tar som ett exempel. Lista... Ja... Typ, ja, vem ska vi ta? Ja, jag väntar. Ja, du väntar. Jag börjar tänka vem som är den fuskigaste. Oh! Von Uppman. Bra studs, men väger i och för sig ingenting, så att... Ja, Marcus, vad var det du ville komma fram till? Ja, Dennis Rodman kan vi ta. Han är listad 6-8. Han är inte längre än Jordan. Jag minns när jag var yngre, vi hade två från mitt lag då. En one. Jag hade två i mitt lag som var i regionslaget. Ja. En Nej, det är nice. Så att det känns som de hade så här lotta. Nej, jag tror de bara tittar och så gissar de. Ja. Men det är många av dem som är listade listad typ 6-1 i NBA också, vilket är 1,85. Mm. Som är alltså 1,80 max. Den där kan vi ta det. Osportligt. Ja. Han är free lane till basket. Helt rätt. Och han det var det, men det är rätt, han är och vi har två kast att vänta. Det är så regeln är att även om vi är på korgen och
en osportslig foul där. Eller från sidan till och med. Då är det automatiskt osportslig oavsett om fan säger kanske inte osportslig. Men om jag bara blockar boll, då är det okej. Okay. Ja, om du bara blockar boll, ja. För då är det ingen foul. Nej, precis. Alltså, Captain Obvious. Jag vet, jag var tvungen. Du la ju upp för den. Ja, vi kanske får se 100 poäng. Det är... David. Vi måste lägga i oss bonus då. För då behöver vi 25 poäng för rekorden. Nästa rekorden, förra rekorden. Bra där. Men det är 25 poäng på rekorden. Precis, de har... Ja, det säger lite en David. Och jag menar med 2:30 kvar så borde vi kunna få i... Minst 4 poäng i alla fall. Ja, annars ska vi vara besvikna. Holmström, bra mot. Ja, bra där. Få med sig faulen också. Då är lagfaul resten. Nummer 11. Ja, som det borde ha varit ett bra tag sen egentligen. Ja, och det är 2:23 kvar av tredje gången. Tror du Umeås mål nu är att försöka hålla dem i poäng? Så hålla dem under 70 kanske? Ja, det borde ju vara det. Ja, Hugo är där alltså. Ja, bra move. Bra, bra tempo av Magnus. Topp. Och så Holmström inside. Amy kommer ut igen. Oh, I'm one. Hörde du klappen? Inte faulen, men bra hassel av Alex. Alex retur det där. Kickar ut där. Jag har tick på topp. Holmström workar en mot en. Och där. Stötsar vi. Hemmaring. Där har vi dem inte med i försvar. Och transition D. Stor betydelse, men i framtiden måste Umeå bra! Riktigt snyggt, splitta screenen. Och Hugo! N1 vill jag säga, men med offensiv retur. Nu är Hugo uppe i nästa 5 offensiva igen. 3 i alla fall. Men förra returen skulle jag ge till alltså Holster. Ja, det är mycket möjligt. Det är ingen slump att han tar den offensiva returen. Nej. Han går hårt på korgen. Ja. Och han har bra workout. Bra move av Uttman. Han kommer högt upp. Ja, alltså han positionerar bra och krigar. Absolut, har vi Stålbrösten. Stålbrösten får vi ta och spela i BG Luleå. Beef här. Och nu har vi då Albin Franken igen, kallar. Och där har vi Emil på topp. Vi är igång, kommer vi med Albin kommer runt på... Det såg ut som en svår passning för Albin Sömer. Det var Yellow, posten. Tappar den igen. Ja, fått... En midrange på dagen som går ut. Nu spelar de väldigt litet, Ume. Jag tänkte att David har haft liksom, att få bollen in sig, men det är tredje gången. Ja. Jag tror han måste lära sig liksom att skydda bollen lite bättre. I alla fall i posten kanske. Precis, ja, på posten. Där har du bara han är duktig på. Bra, splittade fänderna. David. Och där skjuter vi. Stålbröst. Midrange. Och där fick jag. Good. Jag trodde han skulle skjuta den där trean. Det är faktiskt. Ja, men det är som...
Jag vet inte om det går att ge någonting och försöka blocka. Så utan att skjuta någon, då vinner du blocka ändå. Nej, då blir det nog, alltså det blir om du går ut på en blockan, då blir det nog en foul direkt med tanke på att han skjuter så fort. Ja, precis. Och där får Davidsson plocka upp en foul på reaching. Och Davidsson hamnar för oss en liten foul på kompromisslösningen nummer 10. Säg David. Ja, jag vet, jag säger också David ibland. Ja. Men det blir Emil David. Ja, Emil David. Ni får lista ut att det är han nu. Ja. Mm. Varför går du ner i posten? Ja, jag är bra där. Därför gick han ner på oss. Oh, ta den där. Det dunkar han. Wow. Han är studsig upp man alltså. Oh. För tre. David. Nej, nu kom inte dunk. By the way, av Utman. Du missar den eller? Ja, Hugo! Där har vi Hugo Stålbröst. Åh, två enkla färg. Jag ville dunk. Vart är dunken, Albin? Albin, dunken. Efterlyser matchdunk. Jag har ingen match för KFN med den här matchen. Nej. Min, nej, tre har vi väl. Tre och mer kanske. Ja. En som inte gillades i och för sig. Alltså, Utman har ju två, minst. Albin, oh. Ja, där. Emil. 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 Det är 24 sekunder klocka som gäller ut. Ja. Och det blir alltså turnover och det är ingen lobboll från sidan. Det är också dålig kommunikation. Mm. Ja. 24 måste. 20 måste alla kolla på, 24 i alla fall. Vi går tillbaka till det där. Oh. Han hade haft en layup där om han hade inte studsat den fel. Det syntes. Nummer 9. Niklasson på 1.91.2. Alltså det är så kul liksom att vi är egen. Många där över 1.90 och runt 1.95. Men det ser verkligen inte ut så när man ser på. Nej. Gick från bänken där för att Det är en bra Albin. Stoppa transition. Ja. Ja, precis. Nu inte att säga att inte Bega gjort det bra, men absolut Bega har steppat upp och spelat bättre. Men det, Umeå ska inte släppa in dem där eller göra dem där turnovers. Och då är det nummer 11, Amir Mohammadi som kommer in på morgonen. Vilket tror du vet det är 60 poäng? 13 poäng på 7 minuter, det måste hända. Med tanke på att vi var det väldigt mycket scoring i den här matchen. Däremot kommer inte BG hålla sig under 70. Nej, det spricker där. Och nästan. Ja, då är det. Ser man själv. Jag kan se själv poäng, förlåt. Vi kan det hade varit checkning av fol i så fall. Där. Ooh, bra där. Ja då. Han ska haft en tidigare dock. Fint. Det är Albins förtjänst. Där har vi Jallos revansch. Ja, ja.
Där har vi den där tre bollarna han tappar. De har en känna tillbaka på den här inningen. I alla fall i mitt, mina ögon. En spin move in, helt ensam och dunkar in. Mycket fint att avgöra. Det där har vi sagt till alla som är över 1,95. De måste dunka allt det där. Allting som är sådär nära korgen. Ja, det är så bra att jag har hand om. Duracell-kaninen. Ja, alltså ska, tänk dig om alla hade haft hans energi. Alltså det hade ju aldrig gått. Det hade varit helt klart. Far and away. Baseline falling away, out of bounds falling away, and one. Men det hade inte gått. Förstår du fem som spelar likadant? Jo, men tänk dig bara kaos. Du skulle kunna ha fem sådana off the bench, skulle du kunna ha. Och spela försvar. Ja, men tänk om du hade fem skolor som körde helt på en press i en match. Bollen skulle aldrig gå över halvplan, det är det jag menar. Nej, kanske inte. Alltså, där har han igen på det tur. Och så skulle det vara så här, väldigt snabba skott där. Oh. Albins fjärde. Ja. Alltså, det är mycket fouls i den här matchen. Jag kan ju köpa liksom att de tar fausen när de håller ut bollen. Alltså titta här. Alltså. Studsig man. Riktig studsman. Han heter inte Utman, han heter Studsman. Jag orkar inte att tråka du är. Jag ska spia på dig. Jag vet. Det var, men jag såg vilket studs Utman och då var det Studsman. Det var för att jag pratade för snabbt för mig. Det är nästa. Simon Utman har inte bara bäst land till dig, utan han måste ju säga att han är den bästa spelaren också. Hallberg var okej, men inte riktigt. Nej, han är inte. Han har mer takeover, tror jag. Liksom verkligen. Verkligen leda BG. Nej, alltså Utman har varit deras absolut bästa spelare. Lagfoul, 5 minuter kvar. Det är 20 upp för Umeå. Det är 91-71 och det är 5-56 kvar av sista kvarten. Det är kanske en av de vanligaste namnen i hela Sverige. Alltså, ja, men det är som heter Johan Johansson. Ja, roligt namn. Jag har en polare som heter Johan Jonsson. Det är lite, det är inte heter Johansson. Jag har en polare som heter Bichatjohan. Oj, box out helt. Du, wow, vilken overstep. Han hade inte släppt skottet, då började Oscar boxa utan. Det där var också en blooper. Bra, Gabbe. Albin Frank. Björnsson. Tar en baseline. Starkt. Oh, det är faulen! Vars är faulen? Det är enbart bara arm. Man både ser och hör det där. Men det... Wow, alltså ref. Wow. Ja, det är... Ja, men det var bra dömt. Dagens matchsponsor är ESAM. Vad är det nu? Vet du vad ESAM är? Samarbetspartners har vi Malmö Aviation, Umeå Folkets Hus, Umeå Assistant, Droskan och Danske Bank. Där har vi två för Umeås samarbetspartner. Albin, bra. Han kommer igenom, men de får händerna på bollen och Jesper håller balansen och har bollen.
Tvåa. Ja, det är en tvåa där. Och nu ska Blomberg, Holmström och Heini är på väg in för de sista 5 minuterna. Wow, offensiv foul. Ja, ah, då faller Oskar ut där då. Jag såg inte den offensiva foulen direkt. Ja, 8 poäng mer, eller 9 poäng mer behöver vi för 100. Hallberg, worker på posten. Mot Blomberg. Ja, oh, Hugo. Stålbröst som går in, tar den defensiva och Hallberg på foul. Jag vet inte om det där var heller foul, för han hoppar och tar returen och landar på han. Det, vart ska Jesper ta vägen då? Teleportera bort sig. Ja. Här är Blomberg på toppen. Ja, en mot en mot Hallberg. Här är coach Gustafsson. Wow. Serienpollen, Bjarne. Upp för två. Bjarne får inte i den. Men oh, Blomberg efter returen och han får med sig straff, bonuskasset. Och vi har fall, det är 2 poäng som går i och det är fall på nummer 15 av Jesper. Det svenska storleken som uttalas. Och det är ett bonuskast att vänta för... Du läser universitet, det är ju inte jag, så jag har ursäkt i alla fall. Blomberg. Japp, då ska du få veta på svenska vad jag är. Bra dia. Hugo. Det roliga är att det blir sämre. Man gör ju allting i Word som har det här. Ja, jag tänker så. Så du behöver inte tänka, du menar så. Wow, en till. Hur ska man oss? Wow, det är ett ovanligt call kan jag säga. Ah, men det är fantastiskt jävla rolig sport. Ja, ja. Väldigt highlight sporten. Highlight sporten, vänlig. Ja, faktiskt. Det är riktigt YouTube-sport. Ja. Han sätter trean igen där nere. Nummer 10, Marcus Dahlqvist. Dahlqvist är 2 grejer här i rad för han. Och 800. Vad var det där för ett? Jag vet inte. Åh. Här är Blomberg. Så är jag. Åh. Alltså, vad lätt. Så den brast. Upp som sexan direkt också. Väl, det såg så himla lätt ut. Ja, faktiskt. Det var som så här, bara, okej, nu dunkar jag. Bra dy. Nu har vi allt det. Så. Men har vi all upp? Nej. Snabbt. Bra, Björne. Bra touch. En liten enkel. Ja. Så här. Bollboll-touchen. Ja. Och den skjuter han. Alex har haft många returer nu i försvaret. Det hänger. Sätter upp high low. Så där och... Tillbaka i D. Ja, bra, bara i D. Marcus. Ja. Nej, Gabbe får inte byta in. Vi får gå från nummer 10, Emil Davidsson, nummer 11, Amir Mohammadi, Ulf nummer 9, Fredrik Björnsson, och nummer 14, Alex Holmström-Forsberg.
Gabbe vill in, men... Ja... Om man snackar utvecklingskurva så har Amir gjort den riktigt bra. Ja, vi spelade mot honom någon gång och då hade han ju fångat den. Men han, krigarkänslan hade han ju alltid. Nu inte ens närheten av samma spelare. Ja, precis. Vänster layup. Bra vänster layup. Precis, jag menar jag kan inte köra vänster layup. Det vet vi. Du är ungefär som Idris. Den mest vänsterhänta spelaren jag någonsin har sett. Det finns verkligen inte en höger. Det är bättre om han binder fast sin höger hand bakom ryggen. Då är han en bättre spelare. Ja. Man kan säga att Umeå har väl ändå gjort sitt jobb idag? Ja, de har gjort som de skulle. Lite grejer försvaret och några turnovers ungefär. Ja, det är lite slarvfel här. Kanske engagemang. Ja. I vissa stunder, absolut. Ja, men när de väl behövde det så då pickade de upp den. Exakt, och de hade haft tre riktiga crunches. Ja, men de ledde väl där med två efter de där straffkasten. Ja, och sen så drog de ifrån till 10 igen. Så att... Ja, David hade sin block där under också. Ja, precis. Blomberg. Oh. Han blir blockad. Evil jobbar in den där bollen. Ja, det står bra. Såklart. Vem annars? Åh, nej! Det kanske var ett skott, men det blev en passning. Det var lätt ett pass. Det är så färdigt. Det är typ 1,01 att det är Stålbröst som pickar upp den. Ja, han har en tendens att få alla bollar. Ja, han har sån här bollmagnet när det gäller loose balls. Väldigt Rodman-ish. Rodman-esk. Lite bättre skott än Rodman kanske. Hårfärg. Jag trodde du skulle säga hårfästen. Bra händer av Amin. Oh. Och där har vi hans. De har inte gått i.